att hitta någonting som faktiskt är det där hårda, hänsynslösa läderremmarna som ska dra en sargad kropp rätt. Som ju är ett extremt kraftfullt uttryck på scen. Det är ju som ett tortyrredskap nästan. Något som har inspirerat mig väldigt mycket är då Per Lagerkvists fantastiska roman Dvärgen. Då finns det ett uttryck hos Lagerkvist med att man kan ikläda sig ondskan som en mantel. Som jag tycker är så otroligt fint men också tydligt. Att alla människor är produkter av de situationer de har varit i och de erfarenheter de har haft eller blivit utsatta för. Vi har ju skapat en ortopedisk korsett. Det vill säga en korsett som är till för att räta ut en plågad skolioskropp. Det är en enorm utmaning både för kostymdesigner Maria Gebe men också för ateljén. Målet är att man ska känna hur ont det gör där inne i den där korsetten, i den där som en sträckbänk nästan. Samtidigt som Carl Magnus då ska kunna sjunga, gå. Han ska ju fortfarande kunna finnas där inne och andas och sjunga och gå och sitta utan att han ska få ont. Så att den där korsetten har ju varit, den har vi hållit på med länge. Man vill ju som sagt hitta det otroligt plågade uttrycket utan att det ska hämma sångaren överhuvudtaget. För mig så är ju Rigoletto då två lager eller vad man ska säga. Det handlar om makt. Vi har en hertig och en hovnar, den högsta makten och den absolut lägsta stående människan i hierarkin. Men vi har också den massan emellan. Och det är ju någonting som fascinerar mig enormt mycket och som ju då tyvärr är fortfarande extremt aktuellt just precis den här hösten 2018 som vi är i nu när vi har premiär. Nämligen det här, vad kollektivet, hur kollektivet förhåller sig till makten. De som ger makten dess makt, det intresserar mig. Psyket hos massan.